var det dags för tävlingen. iPhone 7. Reglerna för att tävla är: prenumerera på YouTube-kanalen, kommentera i kommentarsfältet en motivering varför just du ska vinna. Jag låter ut 2 stycken, men man kan bara vinna en var. Så det är 2 vinnare i den här tävlingen. Och vinnaren dras på Instagram på onsdag. Så följ mig på Instagram, det heter jag Jonas Livros. Det blir mycket lättare att vinna den här tävlingen om du delar det här klippet på din Facebook, bara så att du vet. Lycka till!